Spot. Ett. Två. Kör. Tre Chinaman öppnar bra. Invändigt där finns också jättefavoriten två Flash Gordon Sisu. Sedan nummer fyra Quick Right och ett Dollar Dream. In i första kurvan så är det invändigt nummer två Flash Gordon Sisu. Utvändigt nummer tre Chinaman. Sedan som tredje häst nummer fyra Quick Right. Fjärde nummer ett Dollar Dream. Utvändigt nummer fem Carbon Crystal. Och så slutar nummer sex Katapult. Där framme så leder favoriten nummer två Flash Gordon Sisu med nummer tre Chinaman snett på utsidan. 500 meter är en 18,9. Då har vi stor lucka till tredje häst som är nummer fyra Quick Right. Utvändigt är fem Carbon Crystal. Sedan har vi ett Dollar Dream och sex Katapult. Tre Chinaman har krypit ner bakom ledande jättefavoriten nummer två Flash Gordon Sisu. Sedan liten lucka till 5 Carbon Crystal, ytterligare lucka till nummer 4 Quick Right. Längre ner finns också ett Dollar Dream och nummer 6 Katapult. Men leder gör nummer 2 Flash Gordon Sisu strax framme vid 1000 meter som då har öppnats efter en 18,9. Har nummer 3 Chinaman i rygg. Tredje häst nummer 5 Carbon Crystal, fjärde nummer 4 Quick Right. Där bakom nummer 6 Katapult. Vi har haft galopp för nummer ett, Dollar Dream. 900 meter återstår. Leder gör nummer två, Flash Gordon Sisu. Har i rygg nummer tre, Chinaman. Tredje häst, nummer fem, Carbon Crystal. Fjärde nummer fyra, Quick Ride. Femte nummer sex, Katapult. Mitt på sista bortre långsidan, nummer två, Flash Gordon Sisu. Med tre, Chinaman bakom. Tredje häst nummer 5, Carbon Crystal. Storfavoriten 2, Flash Gordon Sisu, drar undan någon längd före nummer 3, Chinaman. Som har tagit sig ut i andra spår. Fram invändigt där 4, Quick Right. Fjärde häst nummer 5, Carbon Crystal. Drygt 300 meter återstår. 2, Flash Gordon Sisu leder. 3, Chinaman på utsidan. I tredje spår 5, Carbon Crystal. In på upploppet, två Flash Gordon Sisu utmanas av nummer tre Chinaman. Två Flash Gordon Sisu, tre Chinaman försöker på utsidan. Invändigt två Flash Gordon Sisu. Fram utvändigt nummer tre Chinaman. Två Flash Gordon Sisu, tre Chinaman sida vid sida. Kort före mål så har vi grepp för tre Chinaman. Kvällens första vinnare på Jägersro i ett treåringslopp. Han heter Chinaman och han tränas och körs av Joakim Lövgren. Grattis! Tack så bra. Han var en fin debutant. Ja, han var rejäl. Han var inte bara snygg. Han har alltid sett väldigt ståtlig ut och känns som en riktig häst. Så det var kul att han visade att han ville ta i och avgöra loppet också. Du brukar ju dela in dina hästar ibland med A-grupper och så där vidare. Har det varit en A-häst här hela tiden? Ja, det gjorde han på auktionsdagen. Liksom, då hoppade han in i A-gruppen. Han, så snygg som han var, som video som han gjorde på inför auktionen. Så ja, det är så här det ska se ut när man börjar med dem i alla fall. Och sen kan ju så mycket hända på vägen. Men det var lätt att gilla Chinaman från början. Och ikväll var du helt nöjd med honom? Ja, jag var inte nöjd med honom i värmningen. Jag tyckte inte det liknade någonting. Han sprang och galopperade och tittade på grejer. Och jag fick ingen fart på honom i motvinden. Och jag tänkte det här kan bli svårt att vinna. Men när det blev lopp så hade han helt annan inställning, så att han får klart godkänt. Mm. Var han ganska tuff där mot ledaren på upploppet, kände sig säkert? Ja, jag trodde inte jag skulle kunna vinna loppet om jag skulle gå bakom. Jag tyckte han var imponerande kvaltid på Kristoffers häst som Thomas tränar, så att jag försökte ganska länge att gnida åt med ledningen, men ja, vi fick prova bakifrån, men han visade ju att han var beredd att kämpa också, så att det gick vägen. Det är lite halvräligt ute, det är inte vår precis, men i alla fall vunnit ett kvällslopp i dagsljus. Det är ju på väg på något vis i alla fall. Ja, det värmer ju på sitt sätt. Du inblandade i alla våra fyra V86-lopp här på Jägersro ikväll. Senaste nytt om någon här? Ja, det är väl att vi
förmodligen kör barfota runt om idag på Sharp Dream. Det tror jag blir första gången hos mig i alla fall. Och banan är fin och jag tror att de kommer att gilla det. Vad har du för koll på Trekkiador och Rex? Lite grann. De kom igår och Alberto som tränar henne har ju då... vi har käkat lunch idag och gått igenom lite grann och han har berättat om hästen. Så jag vet att han är nöjd med sin häst. Hon är en sprinter som är startsnabb. Hon gjorde bra lopp i Sverige i fjol. Barfota runt om som vanligt. Var duktig sist nere i Kajsmer. Så att, lite förväntningar finns det. Grattis till dig, Joakim. Tack så. Och Joakim har precis vunnit första racet ikväll med Chinaman.